Я мост я раколдаю, что надо. А? Да, вот, на самом деле, бро, I'm about to double kill you, so not intro. А, сама. Pump it, jam, move it up and pump it up and pop, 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 we are like guys. Battle Royale. Got gas closing in fast. Get to the plane. Mission kill. Attack like it. Oh my god. You need those kills. Viking Grey. Viking Grey, also. Let's go around Sniper. Let's go around Sniper. Yeah, yes. Let's go around Mickey Sniper. There's an enemy team hunting you. Targets are up, get to work. Are you for it? No! Oh, jag fick assist. Located a supply base. Fill that position. Är de streamen? Varför stopp? Jag vet inte. Jag undrar jag vill. Den bra, den bra. Team building in the house. Got the ET. Damn boy. We can get in. We can get in. The big. Oh, Mila! Mickey, come in for Discord room to call up. Chop reloaded. You have to turn yes, sir. Yes sir, yes. Oh, oh, de kommer närmare, var försiktig, var försiktig, var försiktig. Det är folk här hos mig. På hos dig? Mhm. Alltså jag vill väldigt gärna springa över här, men jag vill ändå inte springa över här. Nej, jag har inte. Jag vet inte hur jag ska slänga lådan ens. Släng den bara så den hamnar på taket. Dödar vi de här två som är här uppe. Ja, men vi måste springa över köparen först. Nu är de på dig. This is not good. Är de på dig? Jag har köpt en låda precis. Det är de som har bantat på mig säkert. Måste vara så. Gas is closing in.
Ja, de beamar ner på mig. Fuck mig. Vi får backa till en annan baj, helt enkelt. Är det fortfarande folk över dig? Ja, ja. Ska vi gå över dit? Vendor mark. Ja. Jag vill gärna ha load innan jag gaglar något. Kör vi på det. Hej då! Åh, oh, shit. Det är en jävel här nere. Och uppe. Åh, oh, han tog mig. Vilken jävla tur du har. Va? Han cheatar. Ja, det var. Ja, det var. Ja, det var. Gracias. Get ready to fight. You're next. Marcus, Alex, Micke. Oh my god. Flights, grabbar. Micke, kom in på discolon. Jag såg att du bjöd in mig innan. You win this fight and you return to the front line. Men lose, you're done here. Han sitter alltså. Det är shit. Du är uppe på nacken. Jag är inte kvar där alltså. Ja. Den du. Vad fan är det för loppet vi är in i? I like it. Not really, but I like it. I have to say I like it, because it's likable. Jag vill gärna döda han på nacken. Flyger det skott mot dig? Ja, det gör det. De gör skit till dig. Nej, fire station drop. Kan det break up i tornet? Men fan, kunde inte det vara en down? Hans kompis är på muren. Har du sniper där? Ja. Det här är två bots alltså. Ja, men. Jag ligger snart framme här. Din stream startade precis. Kör, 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 kör. Jag vet, jag startade om. Han hoppar ner på toolen nu. Kolla här, wallhacker. De har resat uppe på andra våningen. Nej, skjut på fel person. Ja, alltså, det är två riktiga bottar alltså. Man tror för grejer där uppe ju. Vilka kungar alltså. Vi killar det för live. Men ni har stannat mig, pusha mig då. Tack! Svårt ska det vara alltså. Jag tog han nästa. Aj, första runda för idag. Micke, jag väntar på dig. Ella es tan grande. Ja, Marta sí. Es una mujer, ella misma. Micke, jag har sagt till dig 15 gånger. Kom in på Discord. Jag behöver en av mina mästerankor här. Wow! Bästa. Du. I heard you. Nej, en call-out den alltså. Du. My god, dude. Ja, men jag hör väl för fan inte allt du säger. Micke, du har invitat mig 18 gånger. Du har likat streamen. Du har skrivit i streamen. What the fuck? Det är därför du är min tredje, eller inte min tredje, en av mina mästerankor. Tack för det. Master quack quack! Oh my god! All kärlek, det vet du, Micke. Det är det bra. Nej, jag hörde inte dig.
Olle, jag kommer till Sverige. Fy fan vad jag ska göra med dig. Vi ska ha dig ute i skogen och vi ska ut och grilla och jaga och vi ska göra allt du gör. Låter det som du ska volta om mig. Ja, det låter riktigt illa. Jag ska göra en eld med dig. Ja, det är bra Dennis, det är du, bra Emo. Alltså, nej. Alltså, han är typ bara dubbelt så stor som mig, så... Är du avundsjuk eller plast? Ja, lite. Han är avvis! Oh my god, Nicky, vi har gjort alla avvis! It's me and you. Jag måste bli dragen till skogen av JP. Hallå, Mike, man, tjena! Fy fan, vad illa alltså. Jag håller på och cheatar lite nu. Jag är cheater, du vet inte vad jag har. Åh oh, fan. Ja. Ja. Oh, du död. Nice. Det var bara uppvärmningsrunden. Fan. Pump it, jam, move it up and pump it up. Oh! Ah, ja. Kommer du mästarrankad? Där är jag. Kommer. Hej, sluta vara snuskig alltså. Hey. Jag är på gång. Jag kommer. Så ja. By the way, ni som undrar, nya LMG, så här ska den se ut. Detta är den exakt riktiga loadouten man ska ha. Ser ni? Jag vet inte om jag kan hålla med på den 100%, men det funkar. Det går bra. Jag hade jättekul med den precis i Plunder. Vilken är det då? Vad heter den? Va? Ral, A-A-L. Du måste låsa upp här för att kunna spela med här. Tack. Varsin gutt. Jaha. Vad fan, den ser ju nästan ut som... Den var ju typ ut i säsong 2. Yeah. I ground loot. Nej, om ni fick lampa plats. Den bländar den alltså. Det är den jag har på min gubbe, om du kollar. Men det där är ju skinnet man köper. Den rar. Det ser ju enorm ut. Ja. Ja, det kommer ju ta dig 20 minuter att springa från ett hus till ett annat till antal. Skojar du, jag har gjort en loadout med den och SA-12. Jag måste typ ringa DHL för att de kommer att bära mig bort till nästa cirkel eller något. Fan. Oh my god! Okej. Okay. Alltså vi blir döda av 2 bots, det vet du. Ja, jo tack, jag vet. Men jag är lite av en bot själv, så det känns okej. Okay. Jag glömt av hur man rör sig på det här spelet. Ja, du har spelat mycket Apex. Bak, fram och bak. Och sen kan man bli Apex klingande alltså. Här kan du hoppa som du vill. Hoppa. Den påminner om Stoner va? Gör den inte det? Nej, RP det. Du får killa mer RP det. Jag tycker de ser ut. Ser ut kanske jag, men beteendemässigt det är en helt annan sak. Ain't happening, mother me! Hey, today! Hello! You're going to the war zone. Tack älskling, tack! Love you! Ja, titta ikon. Closing on your position. Suggest you get moving. Copy, Savager. Let's take. Yes.
Är du fantastisk? Yes! Nej, jag har bara fått i mig en kopp faktiskt, jag fattar skaffet. Och en skiddryck, jag måste ha en skiddryck till. Hej man. Nej. Nu jävlar ska du få släppa hype. Det är inte det här, det är inte det här, det är inte det här. Jag vet inte om du har hört det här svenska ordet lagom. Vem är den lagom? Vi känner vi honom. Vill du vara med och ta en låda, Kajsa? Jag måste ta sista. Annars får jag ingen reward. Men det buggar inte, du vet. Samma person får ta alla tre. Nej, det är någon sån skit, va? Mm. Jävla poäng, alltså. Hoppa ner och ta den då. Ljuger du bara för mig nu för att du ska få satchen? Nej, nej, jag bryr mig inte. Jag bryr mig inte. Du kan ta satchen, här har du. Jag skiter i den. Här, där ligger du. I don't give a fuck. Jag har två plåtar på mig. Det är det sista jag brinner. Ska jag bara med det? Nej, du, jag tar det där på allvar alltså. Like whatever! Oh my god! Vad, folk! Lugn, lugn. Eller break, kom igen fast! Ja! Åh, bilen! Kör bil! Mamma! Åh, han hade satchel, gratis det, men... Ser du? Jag bryr mig inte om satchel. Vem är om jag kan ta den av en enemy så... Faj! Köp loadout till er först, skit mig. Även om du inte klarar så är det bättre att ni får loadout. Vi kommer att köpa loaden, vad som du vill eller något. Shit, vad jag trodde han skulle köra. Ja, eller som att vi ska be dig om tillstånd. What the fuck? Nej, nej! Ja, du, jag trodde också att du skulle köra mig. Jag har en cash på skinn där. Alltså, din jävla sopa. Alltså, det är ju... Bara, alltså. Vad är det? Smutsigt. Head station over here. No shit, Sherlock, men vi är beskjutna. Yeah, boy. Ja, hade varit jag hade inte brytt mig, det vet du. Jag hade köpt ut det direkt. Snacka bara skit. De hoppar in här, plats. Tack. Lugn. Vill du fightas eller? Blästning? Alltså typ. Okej, då gör vi det. Micke, du har massa grejer där på närliggande lik och grejer. Jag känner inte, jag måste sänka. Det är ju de tre vi wipar precis. Oj, ej! Jag kommer bakom muren. Jävlar vad han kom. Vi har folk på oss också, plast. Över oss. Och den här ser det ett skämt eller? Killa. Hej då Johan, tack så mycket för likes. Jo, Brygge, tack så mycket för follow. Ja, det var de som kom tillbaka, Kajser, som var inne. Som vi lärde. Never mind. De är garage, kom under mig. Han har köpt ut en.
Okej, vi har två här borta. Jag vet inte riktigt vad jag ska gå ner på. Jag kanske kan gå ner här. Det är en i bussen plast. Två längre bort. Visa ditt nyller. Kommer här till mig igen! Varför går du ner där? Ja, men jag vet inte var jag ska gå ner. Jag gick ner efter UAV-in. Kom här. Jag hör. På en höger. Så då springer ju verkligen och håller hand alla tre för att ingenting. Ja, jag måste göra något rätt i tabletten alltså. Ja, de tre springer hela tiden på... Nej, men det är två lag. Det är som ett jäkla gummiband med dem. Det är två olika lag. Det är två olika lag. Det är två olika lag. Men det är fortfarande två olika lag. Det är två olika lag. Det är två olika lag. En av laget kom tillbaka som vi döda och sen kom de andra in där bland annat. Det är två olika lag. Så vi pratar om det från två olika lag. Det är två olika lag. Är du säker? Stay flat, känner jag med Peter. Tack för likes. Ska jag inte dricka på skit dricka på morgonen alltså. Det är två olika lag. Det är två olika lag. Andas. In genom väsen och ut genom munnen. Två olika lag. Titta. Åh! Racket nice! Åh! Okej. Alltså, en tunt grej. Det var det första masterkraftbandet som kom ut. Det är fortfarande två olika lag. De har UAV på oss på plats. Jag har en helikopter. Är det bara jag? Det är bara jag. Jag köper inte. Micke, landa på restaurang då. Ja. Är det bara ett lag där då? Du tar Swiss till mig, känns det. Absolut. Oho, följ då. Men det är ju där helikoptern, Nisse. Den ligger fast. Varsågod, för åttonde gången. På tredje gången. Okej då! Alltså jag har inte spillat på någon av den här rollen. Jag har bara skadat folk lite. What the fluff, dude? Han gör lite bang bang därifrån. Jag har tittat till den kolor. Jag vill upp och nacka och snipa lite grabbar. What the fluff alltså. Jag måste värma upp snipen och mina snipefärdigheter. Är det någon som har en burk ammo till mig? Kolla, han vill ha en burk och... What the... Vad behöver du för ammo? Ja, det kan ni glömma. Ja. Mitt Cal här. Jag droppar en massa grejer där till dig. Förstår du va? Ja, tack så hemskt mycket. Varsågod, det var jättemycket. Varsågod. Plast, jag kommer gå och ta det här bouten. Så vi får in lite pengar. Jag fick en kill alltså. Ja, stort grattis. Det var en god läkare. Du var inte har några grejer. Nej. Häck på klatterna. Vi kommer.
Gå med mig. Tornet, eller vad fan sitter han? På blå har vi här. Va? Men kan han ha mer tur eller? Hans kompis är downad. Vi är på kapitol. Där inne är vi. Got movement. En till här nere. Det är två olika lag faktiskt. Han är break. Han kan missa. Plats var två där framme, okej? Nej! Micke backa! Det blir dålig ont. Fick jag inte killen på han? Och du steg här på mig. Plats, jag tror du får lägga ner karriären som Warzone-spelare. Gå till Apex. Alltså, fan, alltså Centexen flyger verkligen jämte örat på han. Kunde inte det bara varit en stack? Det hade varit roligt. Det hade varit så mycket roligare. Vad är det nu? Fan, det är trist. Jag vet inte vad jag ska säga, Kaj. Okej. Okay. Jag vet inte vad jag ska säga. Oh, fuck you. Går du till restaurang och köper in den? Jo. När vi kommer till. Nej, det är inte alls. De har köpt lor innan. Vi går tillsammans. Men jag har... Vad fan gör det? Alla är killen. Det är min kill. Är du seriös? Pom, poppy, jam, move it up and pump it up and pump. Wow! Fan vad bra. Ett bäst det blev plötsligt. Kommer han. Contact! Uppe mig. Jag breakar handen ner då. Men vad fan går står i tunnel för, Micke? Nej, vad ska jag göra? Jag har ingen släpa. Ingen idé, jag går upp i alla fall. Jo, det är klart. Du kan beama han med mig. Ifall jag och börjar med skjuten ska du rösta mig. Ska du veta vad du ska säga? Ge mig flakes. Det var bara en, det var bara en. Det är bara en kille där. Det är bara en i sig. De har köpt ut längre bort också. Där bort. Fan, vi måste ju få in blastik. Men nu, vad fan är de andra där då? Wahasa. Där är de. Men ge mig dina pengar. Goodbye, my lover! Goodbye, my friend! Varför ser jag inte han? Där uppe ligger han. Han ligger högt uppe på berget. Ja, men ge mig en ping. Jag vet vad berget är. Kanske. Där uppe någonstans. Yes. Det är han som är på bergen. Bra lag. Han sitter i rondellen eller? Nej, han är på andra sidan av rondellen. Rör sig ner mot fire nu. Nu rör han sig mot dig. Nej, fan, han försvann precis. Over the horizon! Toalett eller? Vi ser på fire sen med. Jag. Varför spelar så dåligt? De är nere vid tälten. En på mig Micke, på mig. Sikta upp hit. Got movement. Sikta bara. Sikta upp hit, bra.
Drunk! Nej! Nej! Vem? Sniper, det är sniper på taket. Precision på mig, precision på mig. Eller på mig. Låt mig inte dö! Va? Fan vad dålig runda. Stopp, jag kör med... Det kan vara så att han... Susan. Jag har inte fått killen där nu, vet du. Nej, det är klart. Du har kompisen kvar. Ja, men jag lämnar ju han där ute och kompisen var bakom. Den killen borde jag ha fått. Han har inte kommit där så jävla snabbt. Du borde fan ha dödat mig. Lally, kanske en fireflights. Uppskattas. Går det fast? Bom. Alla bom. Nu fick jag killen. Jag har fått killen. Ja, det är lugnt. Gamet över. Han har fått killen. What the fuck, dude? Jag förlöst att det var vägen. Oh, ibland. Oh my god! Gud, han kommer. Jag ska bjuda på den paella. Oh, sniper! Paella. Nej, men då var han själv, så då var det lugnt. Det är bra, det är bra, bra. Oh no, de har så blod här bredvid mig. Aj, men... Goodbye, my lover! Goodbye, my friend! You are have to be there, man! Move to the next location. Enemy UAV overhead! Och de poppar UAV på mig. Oh, han är precis över mig här. Sniper och själv, let's go. Jag är så död. Hur fan kunde inte de se mig? De drog ju UAV på mig precis. Där, alltså hur får man hög damage? Man skjuter på till target. Okej. Allt ska man annars göra. Nej, jag vet inte. Jag bara undrar för att jag... Damage, damage! Kills jag får jag alltid så låg damage. Vad är han är där nere. Dappas. Där här. Okej. Okay. Ska vi gå bort till stadion eller? Enemy vad säger du plats? Stadion? Ja, vad är by där? Nu sitter här i ett jävla hus och trycker. Åh. Oh. Ärligt talat. Just. Åh, din dumme jävel! I'm coming for you! Vad ska vi göra, Kajsa? Ska vi göra något? Ingenting, vänta. Jag ska bara bli av med det här i laget. Här är en särskilt, är det? Åh, gå där! Det ska vara lite mer grejer här. I can try. Fan är detta? Åh, vad äckligt! Okej. Okay. Blastic, är du redo? Yes. I was born ready, mother me! Micke, all day late. Kör inte, ta inte Mexiko. Nej, nej, jag vet. Micke, okej, du är galen! Men what the fuck, dude? Kom igen! Bra! Håll dig där! Vi kommer garantera att bli påskjuten nu, var beredd! Goodbye, my lover! Welcome back, my lover!
And down there. Enemy soldier incoming. Need recon on my mark. UAV entering the AO. Fan vad dålig svängradio den har. Hello? Anybody home? Okej, buddy home. Är på dig, Mac. Han är här bakom. Han är uppe på skyltarna. Jaså? Är han här uppe? Skoj. Ja, då. Nej, han är där uppe någonstans. Där har vi en dag. Ja, jag sa han, han pickar mig. Alltså, nej, glöm det bara. Lass, det är en uppe på skylten, det är folk där borta. M13, man är vid M13! Han är träff här uppe. Kan man inte göra så här? Nej, andra sidan plats! Nej! Snyggt! Jay. Det är fortfarande safe här, wow! Har du varit på loading? Nej. Jag vill loota dem vi har klippt här nere. Det är burken bara platt och kanske. Burken här? Men han löste. Är du platt eller inte? Ja. Här. Bara A-ramma med. Det har jag dåligt av. Ja, men först, vad har du? Har du SMG på dig? Ja, lite. Nej, alltså vapen. Nej. Här, ta detta vapen, det är bättre. Nej, det var den höger. Vad fan, jag kollar ju precis i... Lever han fortfarande? Ja, du måste ut med han först, Blast. Han är ner till andra våningen. Han har hållit bitchen så han vet exakt vad det är. Snyggt, det är en till. Du hörde han, eller hur? Gasmask. GG. Varför fick man uppe på skylt? Han är klar där, men nu. Garanterat. Åh, vänster! Du är ju safe här uppe. Bara håll dig uppe. Jag har high ground på allt och alla också. Du har bara vänster lucka, kan hoppa på dig. Ingen annan. Låt oss. Tjena, nu har ni! Ahmed, tack så mycket för like, Conny, Andreas, Bulls, Kultos. Oh fuck, det är inte bra. Nej. Det är han som dödade mig just. Det var en från sidan som dödade mig. Han bara, gick han upp på sidan igen? Ja, den andra sidan gick han upp. Det är han här uppe ju. Dude, really? Alltså, se fett att jag släpar på kollen. Nej, EM, det här är något annat åkning. Det här är det nya. Ja, det är EM. Är det något att ha? Ja, för fan. Grenade out.
Oja, bort med dem. De vinner här nu. Åh, vad snyggt avslut! Åh, vad snyggt avslut! Grymt jobbat. Nej, det var snyggt också. Jag känner mig helt uppvarm. Hur är det med er? Ja, jag har varit uppvarm sedan klockan 9 imorgon. Well. Jag blir inte bättre än så här. Jag ska bara sätta på en kopp kaffe. Du ska börja till mig också. Ja. Annars chatten, allt bra med er allihopa. Best till test. Pay to win, rectangle. Den vill jag titta till. Jo. Hundratusen accounts bannade. Senaste bandwaven, det var innan tror jag va? Ekman, du som är expert på det. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Gracias, guapo. Michael? Mikael. Det var ett tag sedan jag hängde i bongar och storage. Så person hoppade jag ner igår. Vad säger du? Nej, bara i bongar. Det har vi visst. Ja, det har jag den. Make it out. Micke? Ja, vad gör du? Kalla kaffe eller kocka? Vad sa du? Kocka? I'm gonna make coffee. Jag hoppar ner. Duktig pojk. Nej! Låt mig skripp till dig! Ah, ja. Oj. Shit, Blastic, du är ensam. Jag kommer. Då, två lag. Ett lag höger, ett lag vänster. Eller ett och ett halvt lag vänster. De tog den. Där är han. Han är på ditt tak. Han är på väg ner. Sitter du och kollar på? Bakom ventilerna på andra sidan taket av mig, Jippe. Men står nu. Nej. Nästa. Gå och lägga. Hej. Teammates into the gulag. Surviving earns them redeployment.
teammate is redeploying. Stand by. Lan yapmayın. Doğru, UT'ye sar. Bak ya, plot. Står kvar uppe på det andra hela taket. Jag tror det, där har du SMG till. Ja, han står där uppe med en stor nu alltså. Nej, men jag behöver trycka, vad fan. Jag vet inte mer så. Jag har 20 bilar i SMG. Inkommande. Jag tror inte han är kvar. Jo, jag har två stycken här ovanpå mig. Vänta, på dig eller på mig? Ovanpå mig. Aha, där! Ja, jag ser han. De står i samma hundar, där bara två. Jag ligger safe, jag ligger safe. Micke, ner på mig. In i huset då. Jag trodde du menade detta huset. Det blir en tuff nöt, knäcka den här du. Det var han som stod, den ena av dem på taket som... Jajaja. Jag kollade ju fel tak. En är down, en är down, en är down. Flash out! De är flash out, flash out, flash out, flash out, flash out! Kom igen då, flash! Bra! Bra! Fucking campers! Vad är det? Enemy UAV overhead! Ja, boys, vad gör det? Luta färdigt. Vi är någonstans, de har knappt lutat här, detta bror. Vi är nära loading. Behöver bara lite plates också. Jag snipade in från bowlen innan alltså. What? Ska vi klippa balt eller? Jo. Eller ska vi vänta in någon plott? Jag tror inte vi behöver det. Vi har råd ju. Backa till en baj eller? Ja, har vi en baj. Kommer dock pappa till UAV på oss. Det här kommer upp. Flaska med cash. Micke, du köper plåtar. Jag kan också köpa en omgång plåtar. Bounty. Han är break. Han är fucking down. Han är fucking ute. Andra sidan plats. Micke, andra sidan. Kom in. Kom över. Kom, kom, kom. Kör plåtar, okej? Jag har också. Down är en på andra sidan. På den stora stenen där. Här! Ja, de är två där bakom. Med downen. En till down. Den ena är utan plåtar. Oh, ja. Och fan, de hade de loading vapen? Nej. Nej, det hade de inte. Jag har inte lootat han vid bilen än. Där borta. Disable vehicle, gå inte nära fast. Pengar på vägen.
Vår bant sitter kvar där alltså. Ställa sig på bilen och ta den igenom paketet. Fullt lag, fullt lag, fullt lag, fullt lag. Enemy UAV overhead. Med på övervåning. Är det han? Och vad är en airstrike? En break, break, trappan, break. Fan då. Bra. Lägg den i Micke. Vi har en jävel på väg mot oss. En jävel till, en jävel till. Han kommer därifrån. Där ja. Snyggt jobbat. Plaster på hugget alltså. Nu är han tillbaka. Nu är plaster tillbaka. Osef, tush i. Ja, plåter här. Plast. Lille, man ska prata här. Grymt jobbat. Vem har inte tagit loading? Jag har en gör på mig, 900 på bike. Satchel här. Det är väl den nya gratislådan, eller? Ja, oh, okej. Okay. Micke, vi spelar inte blandar, kom hit med dig. Fullt lag. Ska vi gå till Delsa istället? Men vad fan in med dig? Men är du skojar? Det är jättemycket folk här. Va? I huset eller? Plast. Tre på din sida. Ah, jag plastbyggde dem där ner. Enemy UAV over. Enemy friendly UAV over. Enemy UAV overhead. UAV has been going. UAV for göm dig här inne, här inne, här. Kom till mig. Kom till mig. Men vad fan, jag är fucking klar alltså. SFA, det är inte att leka alltså.
fight is over. Sort them out or capture the objective. Julius och Tompa, tack så mycket för flexet där. De är kvar här omkring fortfarande. Men du har sett Charlotte, de är här uppe ja. Jag vill uppta mina grejer, kommer du eller? Så jag kan hämta dem. Jag tror inte de är uppe längre alltså. Jag vet inte. Jo det är de visst. Jag hör ju dem. En hoppar ner. Två nere. Förvirrande det här jävla huset. Kan du komma hit? Till min sida. Jag går till dig. Ja, men jag sprang ju precis så. På mig. På din sida. Här borta. Snyggt. Ovanför. Yes, it's in here. Brilliant. This is Striker 3-1. Good copy. Strike him out. Shots missed. Must have worked gas. Jag hoppar ner. Nej, här är kvar. Står du på snipa, är det ju? Nej, det var jag som snipade. Nej, är du längst upp? Nej, jag är längst ner. Jag kommer upp nu. Dina grejer ligger kvar i trappan. Nu måste jag bort till frame, ASAP. Jag är ju inte här uppe alltså. Nej, jag tror han stack för jag drog en precision på honom. Micke, kom igen då. Du ska ju. Micke! Det här håller ju fan, alltså. De är här inne. Min graveyard. De är inne på blått. Du skämtar! Han går ut. Bra. Kom här nu. Han är här. Men du skojar. Jaha, har du gått, mask? Ja, det var ju. Fan, vad är sista punkten då? Fattar inte alltså. Bacon tortilla. Tjena, Matte! Tack för 20 minuter.
Yo, Mr. Crazy Gaming! Bara bra, tack. Själv då, står det till. Alltså bacon alltså. Bacon. Bacon tortilla. Det är jävligt gott faktiskt. Mycket jävla runda alltså. Okej, så. Det var en likstolp i vägen. Bara bra, tack själv då, hur ska du till? Bacon. Nej, jag är död. Bacon tortilla. Det var inte riktigt. Mycket jävla runda alltså. Men ni är till höger, vi är på sidetracken. Det var en likstolp i vägen. Snipes, jag missade det här alltså. Plast går berserk alltså. Lootar dem då, vad väntar du på? Så vi också kan gå ner och ta deras grejer. Men var är den här jävla snipen? Och du har råd till båda din jävel. Friendly UAV overhead. Men du har råd till Micke också. Vet. Det är bara att han ska snacka med en stort baket där. Ja, han är mitt i vägen också. Nej, han är i luften. Hänger i luften här där jag kommer ifrån. Men Micke, kom ner, du har ett par grejer, ska jag hänga i luften. Jag är på gång, jag är på gång. Vad fan är det för äckliga vapen att ha? De hänger i luften, så. Och det här kommer slut. Det är fortfarande någon som står och snipar höger om. Typ där uppe. I'm moving. Ja. I'm ready, councilman. Enemy UAV overhead. Jag kan inte mekanikrata alltså. Gå över till andra sidan. Ta det tak. Den byggen. Många fallskärmar nu. Jag har fått ingenting. Storhuset. Det är först ut, såg jag han. Nere vid garage. Got movement. Han pikade först. Got movement. Två stycken. Break. Plus. Breakade en där inne. Kan jag rädda dig eller?
Jag kör lika bakom sten, de har ingen ägen på mig här alltså. Down. Bra. Snyggt. Oh my god, you survived. Oh, you're down. Huh? Jag är down och jag har UAV. Plaskom, vi kommer inte kunna gå tillbaka mycket. Vi går. Glöm det. Som ni vet det eller? Kommer du platt? Pushar du dem? Nej. Jag hoppade, jag gick och tog ghosten. Get inside the safe zone, now! Jag är safe. De är ghostade alla tre. Folk i huset bredvid mitt också. Enemy UAV, okay. Repositioning. Nej, downa ut men. Spoil. Tack ni har för. Hej. Det där mountain, en jävla party på en massa. De är kvar. No. Det är Campus Paradise. Ja, det är det som är det. Du skulle inte fortsätta engagera där. Jag tänker på att både jag och Plus var nere. Okej. Men det har man en selfie, fine. Har du inte selfie, då är det inte... Ja, precis. Ingen bra idé alls. Men. Round belt. Va? Kan man ha 50 på? Mobility går upp lite via kontrollen. Och det går snabbare eller vad? Men vad fan, en LMG med 50 rounds? Blast. Yes. Vad är det för AK-47 du har? 12 år. Ja, då kör man någon AK-47. Ja, det är Cold War AK-47. Med Groove Suppressor, Bruce Grip 45 round, Tiger Team Spotlight och Skype. Jag undrar vad Blueprintet heter. Nej, Blueprintet heter... Han blev kär i det. Usch, ingen aning alltså. Micke, vad har jag sagt? Du kan inte vara så frampussig. Vad fan, du ska med vägen nu. Måste ligga. Då blir jag röd om kinderna. Fan, Micke. Hej. Plus. Nu får jag hoppa sådär. Get yourself a proper warm-up. We'll be deploying soon. Jo, Dallas är här! Ja! Okej, Dallas. Han fick mig på uppvärmningen. Jo! Vad sa du? Dallas är här! Nej. Jo! Hur laddar han? Hur fan, han ska dö. Jag ska streamsnipa igen. Men det här är ju skitkul ju. Hello Dallas!
Vi måste skriva till att vi är samma lobby. Ska vi teama upp med dem? Hä? Ska vi teama upp med dem? Mycket roligare att döda dem. Hä? Bra i mobila. Vilka? Vem? Lugna ner dig. Gas, get to the safe zone. Ta något i downtown, jag håller på att leta efter Dallas här. Vi skriver det här. Men vad fan är det för? Nej. Kör. Ni måste ha en kopp kaffe, jag har vänt hela jävla gummen alltså. För att släppa den hela jävla gummen. Gud, men det är skönt. Ja, det är fint, det är det. Åh, oh, tack Matte! Dallas är på airport. Va? Vi ska köra mot airport ASAP alltså. Vi måste fixa... Ja. Loading, sen drar vi airport. Se? Så gör det. Vi behöver att komma mycket snabbt. Helikopter, har vi det här någonstans? Nej. Jag har en UAV på mig, 1200 på mig. Ska vi köpa ammo då? Eller nej? Vi ska bort till airport, kom igen nu, vi ska gå till Dallas. Dealership är här. Matte, vilken kung du är alltså. Dealership. Där, garaget. De är på den bajen då. Hugo Sal, det är aktiv. Vi kan ju hålla han. Vill du trycka på eller vill du hålla Aplas? Jag har ingen ammo bara. Men vi har gått på listan. Ja du, nu har vi. Ja. Där är uppe. Där är han. Där är han. Det är de som är här. Med det huset. De har ghostat. Nej, inte där. Där nere är de. Garage. Enemy UAV overhead. Titta, ner i bussen. Vad fan gör? De går på dig plast. Akta, han har aimer, syster. Enemy soldier incoming. Ganska kallt. Enemy UAV overhead.
Bakın ne yürüdün, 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 yürüdün. Stuck, stuck, ben var ya stakka. Dallas! Var ya han, lämna han gamen. Det är fler här. På bron och filer. Okej, okay. Ja, jag fick Dallas, jag är nöjd. Åh, jag stack han med förmajten. Sikken otur han har alltså. Han skulle det. Estoy preguntando por un grupo, nena, para poder publicar anuncios. Lelo. Abre eso, es el cargador nuevo. Vad blev vi beskjuten för? Jag vet inte, dealer. Dealer? Ja, okej. Allied cluster strike inbound. Vänta lite, de köpte lurat då. Då kanske Dallas hade lurat den på sig, eller? Nej. No, no, de måste ha en lurat på sig. Plast. De vi har dödat. De kommer i... De är på plasthus. Plasthus, ja. Tackalo. Nej! Han är på mitt tak här. Skojar du eller? Han är ute. Jag hade 4 och 7 hos mig. Ja, jag är död nästan. Lite tag några plåtar och ammo, alltså fan, fick du kärra så någon. Jag ser inte vad du tittar på. Jo, vänster. Vänster. Höger. Vänster, vänster, höger. Bitch. Get the fuck out of my lobby. Du dör då, Bumpy. Han beamar bilen här. Era grejer är safe. Eller, ska vi skicka dem? Skit i mina grejer. Gött. Loading, folk. Lunar, thank you very much for the follow. Va? Va? Han kom ju härifrån. Sprang han det hållet av huset, fattar jag inte. Så de man gick höger eller vänster nu? Nej. Jag hör glas, han är inne i nästa hus. Micke, kom upp! Har du någon plott? Eller så har du skitsam. Han är på andra våningen. Ja, andra våningen är svån. Fan, jag har ingen... Hör mig kvar. Oof! Jävla. Fuck you. Är det fler här eller? Kom upp, kom upp, kom upp, kom upp, kom upp. Jag tror det var bort ifrån. Det var här från huset, mitt emot. Ingen annan. Nej. Jo, det var det visst. Vänster sida. Han är ute. Måste igen. Han går den, han går den, han går den.
Nej! Micke, du måste komma över till mig snabbt. Vi tar bilen så drar vi härifrån, fixa in plats. Hello! Va? Jag är nedsnipad. Ta bilen och stick på. Det ligger pengar där. Vad fan är bilen då? Hur kan han vara i gulagen? Jag är där, han två gånger! Nej, det är han dödade mig en gång. Och sen dödade du honom. Ja, men hur kan han vara i gulagen då? Det är just från när du dödade han. Jag kan köpa ut dig, Kajsa. Jag köper ut... Okej. Wow! Mic off. Powering off. Powering on. Mic off. Det. Asså. Ja, men den där är farlig. Last, vad gör du? Load, eller? Vilken är farlig? Det är en snubbe jag ska ta igen. Han är ju helt fan helt själv. Är den safe, eller? Nej. Vi har snackat om load. Vi är i trailerparken, alltså. De är där var vi var innan också. På mitt gamla tak. Har du ghostat eller inte? Jag har ghostat, ja. Då är det folk där. Du gör ju det. Någonstans vid dig. Wow, the fuck, dude. Vad fan är han? Jag är död. Okej, jag är inte död. Tack, då var det. Jo. Var är det nu igen? Ja. Du har inga plåta heller, va? Åh, vilken kul. Dröm i låda, vad får du här, alltså? Jo, kungligt, alltså. Holy freaking Maloney. Robban, tjena gubben, tack like it. Det är ju helt sjukt för du sprang sakta med den nu. Skojar. Kolla nu, ta fram Mark som han springer mycket snabbare. Ja, faktiskt. Jag fick inte ha den här sniping, jag hatar den här siktet. Plus att han har variabelt folk, det är ju bara Ja, jag tog faktiskt bort det idag, det känns bättre faktiskt. Mycket bättre att inte ha variabel. Mm. Det är okonsistent med variabel. Ibland träffar han, ibland träffar han inte. Zoppar till konst. Jag har ändå skott. Jag tar högre den alltså. Vi gör så här. Micke, där har du min roll. Plast, köper du Lodi, jag köper in. Eller... Hoppa! Han är break, break. Bra. Han kan köpa in en dån. Han hade en Lodi på sig. Ja, som hade Lodi. Aha. Glömde av den också, jag plockar upp en Deddy. Köper du en ammo-låda då?
Kom med här i luften. Okej, den bullen. Vad var han? Vem bara kör, Micke? Ghosta på den lådan nu. Vi måste dra härifrån ASAP, för vi har allt och alla från airport. Kom nu. Har ni droppat ner någon låda? Nej. Ja, precis. Annars har vi. Micke, rör på bakarna nu. Jag vill inte bli poppyte som sist. Vi har recon här nere. Åh, de bråkar huset väster om det plats. Han restar. Stun effektiv. Down igen. Bra på fönstret, rakt fram Micke. Bra. Vi har två down, en kvar. Bra grabbar! Ni är ett annat lag här med. Jaja. De blockar ju med ett annat lag. Snygg rest Micke. Jag vet. Allt för dig. Men den A-maxen är bra alltså. A-maxen är riktigt. Du har massa vapen och satchers och grejer här. Hacka på dig grejer nu. Vi gör så här. Goodbye, my lover! Kör du hem med Elsa dig? Den är fortfarande bra. Ingen fel på den. Elsa dig? Nej, den är okej. Okay. Har du gasmask? Ja. 36 meter. Upp, sniper höger. Det känns bara att han är ovanpå alltså. Han är på array, ja, jag tror det. Ja, det hörs. Upp, ja! Hej till mineplane, till det här borta. Hello? Tyst! Jag har fyra på mig. Hur är det med dig? Jag måste presentera dig till en ny vän till mig. Han heter Jag har fyra på mig. Alltså, jag har träffat råttor alltså, som du är aldrig. Men egentligen, du har roligt med mig. Ja, grovt. Väntar du bara till han tänder av på sina jävla rädslor och grejer. Det är inte så jävla roligt, ska jag lova det. Enemy UAV overhead. Jag har varit med allt. Åh! Oh! Någon annan sniper här nere från mig! Jag breakar den. Jag får pingen då. Tyst! Jag har folk på mig. Ja du, det har jag också kan säga dig. Vad fan, de är på array. Yes, de är på array. Array. Ja, jag vet. Men jag har folk här nere hos mig också. Plast? Det är folk där borta med. Kom. Oh, han träffar bra! Den jäveln! Han på array. Måste alla som vill sticka plast. Det är vårt bästa shot. Men, åh, vad dryga de är. Vi har gasmask. Båda två har gasmask. Jag har downat en av dem. Bra. Kör. Här borta vid blå var det också folk. De har lagt ut några mina vid staketet. Hörde jag sist.
Han är break, break. Det är folk vänster också. Vänster och höger, men oh my god, dude. Okej, okay. Där kan jag lämna. Wireless charging, let's go. Ska du vara med? Ja, jag måste dra oss. Okej. Okay. Tack för roligt. Nej, jag ska jobba. Vi hörs. Ja. Thanks for fun. Hej. Jag har fyra på mig, är du här? Hallå, hallå! Hallå, men Tony, det var inte igår. Tjena gubben. Är ni klara? Tack för liken. Ja, vi är klara. Ska du komma? Ja, vad fan mitt spel här då? Vadå, har du blivit bannad igen? Ja, jag tror det. Jag var inne nyss alltså, jag satt och väntade på er. Och sen nu är mitt spel bara försvann. Nu har jag satt och kollat på din stream. Jag tror jag kanske var inne. Mm-hmm. Jag startar upp. Är vi bara tre nu eller? Jag såg bara på din stream. Ja, plast var tvungen att gå. Plastburken. Det är ganska bra. Hehe, boy. Jag har ont i mitt hjärta, Ali. Varför? Jag har bara tre på mig, du har fyra. Nej, jag kan inte säga jag har fyra på mig, jag har bara tre. Ja. Jag kände bara tre ut igen. Jag var bra loppus idag då. Ja, helt okej. Okay. Inga farliga. Vi träffade på Dallas. Jag stackade han med en thermite och dödade honom. Aldrig. Just det. Bokstavligt träffa på Dallas. Ja, ja, bokstavligt. Han fick mig i, vad heter det, warm-up. Så jag gjorde allt för att leta upp honom, stack honom med min thermite och döda honom med min AK. Måste ju... rivaliteten, vet du? jag ville ju teama upp med dem, men jag kom inte vidare på Facebook. Facebook lät inte mig fortsätta. Jag bara, skit i det. Då kör vi. Hur går det? Your account has been banned again, eller? Ja, nu det kommer så här. Your account has been banned. Nu kommer det här min... Because du har fyra på dig? Jag har fyra i KD, det är därför... Jo! De bannade ju 100 000 konton innan, du vet vad? Ja, jag vet. Jag har två polare som blev bannade, men ingen av dem fuskar SA på min mamma. Okej. Okay. Det är sjukt, för båda kör på Xbox. Ja, det är väldigt konstigt. Ja, båda blev bannade. Okej. Okay. Men jag tror det finns en till grej nu som du kan bli bannad för, så var försiktig med det. Att du vet man kan spela så man kan se vilka som är i lobbyn och så. Fan det där, det heter. Den finns ju uppe nu igen så att man kan göra det. Vadå för något? Du vet det som fanns förut, att du kunde ha en skärm vid sidan av eller att du kunde ha en 3D-part så kan du se alla i lobbyn, vem som hade högst KD, vem som hade mest kills, alltså medan du spelar. Ja, ja, exakt. Exakt. Men du kan inte ha det på Xbox. Nej, exakt. Nej, men jag säger det bara. Du vet att du blir bannad om du har det i systemet på datorn. Den kan banna, ja, men det ska egentligen inte banna. För de har ju, vad heter det, vad säger man nu? De är ju partner med Activision. Ja, jag vet ju fan alltså. Då sa han skriv Overwolf. Jag läste idag på att du kunde ha en skärm vid sidan av eller du kunde ha en sån här 3D-part så kan du se alla i lobbyn vem som hade högst kod. Det hände. Det hände. Overwolf, men de ska inte bli bannade. Det är part. Exakt. Men du kan inte ha det på Xbox. Nej, exakt. Nej, men jag säger det. Alltså, du vet att du blir bannad om du har det i systemet på datorn. Ja, den kan banna, ja, men det ska egentligen inte banna. För de har ju... Vad heter det? Vad säger du? De är ju partner med.
Det är en helt annan sak. Ja, jag vet ju fan alltså. Danas har skrivit Overwolf. Jag har den. Ni går stopp i Overkill. Om du vill läka. Färdig levelad. Nej, jag har den. Jag testade den igår och jag tyckte den var dålig som fan. Nej, nah, men inte när alla tar som fan. Det är bra. Skönt. Jag vet redan min laudata som jag kommer köra. Det är min nya favorit. Vilken? Vad heter det? AK-47 och C-58. Och det är efter combo. Du borde köra Martin istället för... Nej. Igår jag gjorde... med AK-en igår. Nej, boys, I'm saying that the flag. Alright, that's enough fucking about. Now we do this. And if I lose my mind. What mind? You don't even get it. I know, I know. Ni hänger inte med. Varför kommer inte Dallas in och sagt någonting? Det borde ju ha kommit sagt hej i alla fall. Han är aggressiv nu. Han är skittjurig på dig nu. Är han det? Nej, det tror jag inte. Är det, det hoppas jag. Jag älskar sånt ju. Det är typ min passion. Vad vill vi? Nej så, Erik. Har du hittat någonting annat? Jag är på den alltså. Vi har ju, jag har fyra på mig här. Nu ska du ha nio, nu ska du ha nio på dig. Vänta så. Tre lag. Hej då. Den ser glad. Jag får prata tidigt. Vad gör du? Jag vill köra bakom. Det är offer igen. Här har vi. Hostile. Han är träff, dubbelträff här. Här är han. Han är break. Han är break. Fönstret. Tyst, vi har folk på mig. Du klippte han, jag dödar här. Vad sa du? Du klippte han, jag dödar. Nej. Jo, jag klippte han och hans kompis, men jag... Alltså, jag skett med honom. Det är från kapptaket. Vad är det här för? Bomb på skäventaket. Du skämtar med mig, du är så jävla dålig alltså. Där inne eller? Ja, jag ser han. Ser ditt vapen i trappet. Det var han som dödade mig, tror jag. Jag har tre upp med. Fuck, de har köpt UAV där. Jag köper UAV, jag skiter vilket. Här har du. Nu har du full vision. Du har tre på dig, ja. De kommer nu. Du är död. Ja, 100%. Om jag inte lyckas rymma på något, ska jag inte se därifrån. Du måste få dig på plåtar så kanske du inte rör. Ja.
Fick på mig nu. Be advised, UAV is bingo fuel. RTV for resupply. Oh my god, nå redda mitt arsle. Nå redda mitt arsle. De har köpt loadie här uppe. Ja, ett annat lag. Ja, de rädda mig. Enemy UAV, ja, de åt mig. De har köpt loadie här borta vid bron också. What the fuck, alla köper loadie förutom mig. Vi kan inte köpa loadie på den nära shoppen nära oss, va? Vi måste köpa in Micke först, vilken loadie. Men vet inte vart. Jag har ingenstans på vägen här, alltså. Vi får ta oss över någonstans, alltså. Vi... Ta helikoptern, kan du göra det? Ja. Får du typ plocka upp mig eller något? Ja, de köpte en loadie safe by. Någon landar på helgen. Nej. Jo, men det är lugnt, jag har den. Den landar upp precis där. Har du varit den? Bra. Aha. Okej, det har spräckt mig. Vänta. Vi byter plats. Kör, hoppa in. Han kommer downa med, alltså ett skott. Men byt plats! Eller plata samtidigt, ja. Folk på taget. Det är två lag där, alltså. Hoppa in helikoptern. Här efter någon. På lastbilen är det folk också. Ja. Vi har två down. Det är en uppe, mittvagnet. Det är två här! Det är en till! Ali, hoppa upp! Hoppa inte av! Jag har hoppat av! Vi har folk på både höger, vänster och på taget. Kom nu! Kom här, en till! Inga plates. En push här. Nej. I huset. Nej, garage, ett huset. Garage, ja. Han har resat sig själv uppe i huset. Med två stycken i huset. En down. En kvar. Snyggt jobbat. Köper in. Hoppa i UV också. Fan, ni blev downade på det äckligaste stället i historien. Ja, jag vet. Lastbilen på väg, lastbilen. Disabled vehicle. And the brake, där bakom.
De är tre stycken. Är du där? Är han du? Ska vara en till han här. Oj, ute. Fy fan vad äckliga vi är! Holy mother of me! Murre? Han lämnade sin kompis och sprang alltså. Ja. Jag behöver plates och ammo ass. Jag går och... Plates har vi här. Ja, jag ska bara ta ammo då. Härifrån han är där sist. Jag lootade aldrig han du dödade bror. Det gjorde inte jag heller. Nice. Jo, jag tror jag gjorde. En cluster och det är GG. Ja, precis. Var beredd med snipern. Jag är inte sniper. Men då får jag vara beredd. Ja, men jag är däremot beredd med... Han hoppar ner. Han hoppar, ja. Han åker upp, va? Ja, han hoppar ner och tog zippen upp då. Jo, men jag menar på vad fan... Oh, yeah, whatever. Jag tror det var någon som försökte snipa dig, eller? Nej, jag fick inte upp. Oh! Jo, han är det. Bro, I'm moving. Friendly UAV overhead. Han är i det huset. Jag kommer ha koll på övervåningen härifrån. Gemensamt. Ja, jag ser han. Han pickar. Han är taggad. Vänta bro, en är down. Micke, kan du röra på ditt arsle hit? Hallå. Vad down? En kvar. Du måste play. Han är här, en kvar för sista. Ah, han restade där inne, den sista snubben där inne. Micke, tryck inte in, kom. Gå bort med dig. Ja, det är satt. Nej, det är fint. Jag kommer dö här. Skulle inte trycka in mig. Nej, men det hade han gått förbi så hade han tagit mig bakifrån förmodligen. Men rotta upp på kullen, va? Varför inte fram snajken då? Yo, Kamal, what's up bro? I'm fine, how are you man? Everything fine. Med två stycken. Mm. Jag fattar inte, det är något som inte stämmer. Ja, du har 70 ms alltså. Vad händer alltså? Nej, det är normalt. Är det normalt? Du brukar ha 70? Mm. Titta på spansk bil. GB. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're... Time to earn your freedom, soldier. Va? Han var ju sönderflashat. Va? Det där är bullshit. Ja, det är det verkligen. Jag flashar ju sönder, idioten. Jag är hans första kill, let's go. Ja, jag fattar mig inte på det.
Det såg ut som mål här, gud är det, men... Nej. Vad hände? Såg du inte repris? Nej, jag får inte se repris. Han har sass eller? Jag flashade honom, men han har bara en kill. Hur fan var han var sass? Jag vet inte. Jag flashade sönder han. Precis när jag ställde mig framför honom, han såg ingenting. Det var helt vitt. Han spann var helt vitt. Det räcker jag såhär direkt. Han kanske bara var lucky. Måste vara. Vad tror du? Okej då. Jag har en ladda. Ser han också? Gör det fan då. Vilken kul. Nice. Min gulag rage var väldigt låg, 56,4. Vänta, bra. Det är inte bra allt. Plus, eller hur, Matti? Nej, jag vet inte. Jag vet inte. Du såg ut... We're holding for deployment. Now's a good time to warm up. I lost my mind. Det är med gamen också som ska ut och gå en sväng med hundar. Vad sa du, Micke? Den är också som ska ut och gå en sväng med hundarna. Okej. Okay. Den har det jobbat 7 ikväll. Thank you, come on, thank you. Ali, you're here? Jag har fyra på mig, är du här? Any break? Target right here. Vi har råd. Vi har en inne. Kom, vi ska göra snag. Ska vi köpa en här inne? Det var bara en. Vi ska göra snag. Säg vad du vill. Vi ska göra snag. Don't care.
Ja, han blir på. Jag tror att ni visar mycket när du kommer. Fan, den jävla hissen. Hoppa! Vadå? Alla, jag är i källaren. Finns det ingen hiss upp eller jag råkar ramla? Jo, du kan klättra upp i steg. Jag tar hiss. I hiss. Det är steg i hiss. Ser du? Ja, där. Jag tar och grabbar. Target right here. Ja, Sina. Nej. Det är när jag ska droppa över en om jag ska göra det direkt. Gör det direkt. Friendly UAV overhead. Fan vad jag har gått runt och yrat här. Jag vet inte vad kommer upp. Skulle inte du snipa, Chris? Vad hände? Jo, jag snipade. Jag gjorde snipa. Jag fick ner en kille. Jag har ett helt lag på mig här nu. Men vad det? Kan du dra en UAV? Vart är de då, Chris? Jag kommer, jag är på hospital. Moving. Ja, där. Jag har skickat mig. Här nere, här nere. Det är som springer där. Vad tycker du? Christ. Ja. Ska vi pusha den nu? Micke, varför har du tagit loading? Nej, för att jag har inte hittat ut. Wow. Jag har inte hittat upp. Ja, jag håller med dig. Det är helt skrämmande sjukt jävla... Det bästa är här just nu att jag har lite folk på mig här just nu. Men... ja, det kan ju bara gå one way. Jag går till inne. Ja, kolla, kolla. Ja, det är det alltså jag funderar på. Ja, kör. Vi går fram, långt fram, sen kommer det. Nej, en är på framför mig. En inne också. Ja, då kör han inne. Han springer runt till sin kompis, så han sprang ut här. Hoppa gör vi Ali. Här, köp två. What's your passion?
Det är jävla framme. Han gick upp. Gör inget. Nej, han är här framför oss. En är framför oss, en är framför oss. Det är två framför oss. En är ghost. Båda är ghost, båda är ghost. Ta oss fram. Nej, men fuck me, white. Taket. Taket. Mm. Han sa snipa ner. You're in the gulag now. Fight! You can always have a go at these bastards while you're waiting. Give them some choice words or smash their mugs with a well-placed thug. Då är ner på en fall. En är down, det var han kvar och pushade mig tillsammans. En är down. Alltså, Micke, vi behöver dig. Du kan inte bara sitta i det jävla huset hela dagen. Jag sitter inte i det huset hela dagen. Vad gör du? Det är bra, vi kan ta loadouten igen om han inte tagit den. Han har tagit den. Nej. Men vi har vår grottslåda. Ja. En minut i kurs. Daudi. Jag är rummet till Sjöspark. Listen up, soldier. We're here and you return to the front line. Nej. But if you lose, you're... Time to earn your freedom, soldier. Det var bra. Kom on. Jag har precis tätt honom. Han har sagt att det är folk här uppe, Ali. Är det laga att den går ut och talar? Inte än. Så ska jag verkligen göra det. Softar. En break? Skadade. Jag behöver snipekulor, Micke. Kan du komma upp? Okej, hitta oss. Ja, en hoppar ner på mig. Jag behöver hjälp, jag behöver hjälp. Jag har inga. Jag har inget vapen. Ja, precis, Krum. Är det break där uppe? En är på mig. Alltså, en av dem hoppade ner. Jag bara får ett. Det är ingen. Hoppar du ner, Kajsa, eller? Nej, jag är här uppe. Tack. Kan du droppa någon plåt? Du plejtar själv. Nej, jag har inga plejt. Ja, han är där, han är där. Jag ser han. Ali. Två stycken. Det är inte bara en. En break. Han är down. Nej, du fucking skojar! Två till där uppe. Vi ska trycka dem. Och en till. Det är ett helt annat lag på block då. Ja, jag ska upp på block. Det bara två. Vi trappas upp. Hej, jag blir... Nej, men du skojar med mig. Fucking Anka, jag. Upp i hissen med dig. Jävla Anka-jävel. Yeah, it takes a little time. Kamal. Because I put a delay on it. De är här nere, två stycken. Har vi stans eller? Gå ner, det är två ankor, man. Kom igen, skärp dig. Micke, gå och köp in mig. Vad fan är det? Vid hissen, det är två bots.
De är här nere till vänster. Alltså du ser ju han. Ladda om. Använd dina Semtex. Bra! Jag hör någon mer. Gå till Bayern, någon av er. Droppa alla pengar till Ali. Ali, köp in mig och köp en rejl låda. Det var en bil som stannade här någonstans. Men du såg han? Du såg han där? Du fick kolla. Va? Kör. Vart var han? Höger om. Uppe. Det är det andra laget som vi höll på med innan. Köp lådan innan du köper in mig. Sen tar du tillbaka till detta. Vad fan hände där, Micke? Nej, sniper. Det var de som hade pekat. Ja, köp in mig så kan jag gå på honom. Och så öppnade han. Det var han nere höger. Du såg han. Nej, så jag såg han. Jag måste slänga den. Varför gör du det för? Chilla. Men vad är skiten då? Chilla. Var fan stod han? Jag vill inte dö med loadouten. Fattar du? Vad är det du ska dö? Vad är det du ska chilla? Du kan sprunga dit om du gick dit. Wow, kille. Ja, sådär typ ungefär. Bro, det var tre pers alltså. En bakom mig, två framför mig. Jag kunde inte röra mig därifrån. Jag vill inte dö med loadouten. Ja, men jätteroligt. Och så har ni tagit med er allt på. Nej, Micke dog. Han har snipat från oss. Ja, från här grejen så tar han. Ta bounty. Vilken bounty? Det som är under. Bounty contract identified. Our team's in the safe zone. Han har lagt low. Alltså jag vill inte dö med loadouten. Vad ska jag göra? Ska jag pusha den och sen få en gratis loadout? Jag sprang inte helt alla fall. Jag sprang ju runt. Jag försökte springa mot alltså andra sidan. De stod ju där. Det är två lag. Ett lag behövde gömna sig från det andra. Det är en till. Det här. God, vad du gjorde, man. Oh my god. Bro, på min mamma, de där borde skämmas, alltså. De här kommer ju rapportera. Det var sjuk, alltså. Jag såg en av dem, bara glimten av ögonen. Men sista, alltså, den borde inte fått. Han borde döda dig. Ja. Det var ett anklart. Hoppas jag är vis överallt, alltså. Hoppas att detta området är olåt, alltså. Därför jag älskar Akon, alltså. Den är så jävla politisk. Men no stock, alltså. Det är ingen rekyl, alltså. Det är sjukt. Den borde flyga upp i tak. Bra, ta det inte, alltså. Nej. Vi tittar upp dig när du går tillbaka. Tänk dig tillbaka mot mig. Jag tänkte på en sak, Rice. Klar. Lyssna på det här. Du vinner bara gunfights när du har oddsen emot dig. Mestadels. Jag slapp av. Yes. Det ska vinna gunfights. Du vinner. Du är
dropshoppar, slidar. Men det är inte... Micke, skit i lastbilen! Vad gör du? Berätta, använd din plåt. Han kommer bakom dig nu. Bakom dig, vänd på dig. Vänd på dig, 360. Så, kör. Eller 180. Okej, han står. Ta det banket här inne till vänster. Ja, då har det här också, det är bra. Ta banket. Bakom dig. Bakom dig, där. Vänster. Ja, där. Där. Höger. Där, bra. Gå in i andra huset, ja. Höger. Var han som dödade dig, alltså? Christ. Du var det, va? Ja, måste vara. Jävla kul, va? Det är han, det är han. Det är han. Okej, okay, du har pengar, köp in här. Är man by då? Närmsta? Ja, där är jag. Spring. Niklas, Kjell, tjena grabbar, tack för like. Maria också, Kristoffer, tack så jättemycket. Bosse också var här, tack så fan för like. Otroligt stort tack allihopa. Varan Bounty ja, köpte ut där precis. Du köper in Ali först. Poppa din daddy när du är efter muren här. Nu, ja. Du måste vara supersnabb på bajen nu alltså. Det är... Klicka på hans namn, köp in, spring därifrån. Bra. Snyggt jobbat. Är det något jag har lärt mig så är det att köpa in det. Bra. Bra. Men att döda, det har jag fan inte lärt mig då. Ja, du springer inte ut efter cirkeln, gör inte det. Det måste du lära dig inte jag. Ja, jag vet, jag vet, jag vet. Jag tyckte jag... Ni vill ha Bounty. Halli, var är du på väg? Vad gör du? Du har folk bakom dig vänster, Micke. De kommer nu. De kommer här. Fullt lag. Men skitsamma, Ali hinner. Skulle inte sprungit åt det hållet. Nej, men jag trodde Alice jag åkte ditåt först, förstår du. Så jag tänkte att jag joinar med han. Mitt arm mot Logan. Det, så alltså, det kommer ett lag, skjut lag höger. Ja, jag får deppa köpa om titta på den och köpa in. Gå gör det snabbt, innan det här laget kommer. Skit alltså. I det, det landar in en till på honom. Ja, jag såg, jag såg. Vänster, rakt vänster. Snyggt. Det är inte Bounty. Nej. Det var han som dödade mig också första gången, I'm Hunter. Vilket skott, asså fan, inte rätt. Lån, fan, flippet, två. Tack. Han har bara breakat honom. Bål. Fan, kära med en där killpistolen, han kära fucking restock i början. De är bra. Fan, OP asså. De är jättebra. Bro, han, vet du hur snabbt jag dog med honom alltså, när han dödade mig? Asså bro, jag hann inte ens tänka innan. Nej, jag ska bara en till, Kajsa. En till? Ja. Okay. Man kan ha jätteroligt på de pistolerna. Det går otroligt roligt. Men du väljer inte bara sånt här. Men du väljer min corazón. Men han ser rätt chassad. M19. Det där va? Me ha sentido mal lo que me hiciste antes. Me duele el corazón, claro. Está partido mi corazón. Yo måste testa den, alltså. Så jag är full va? 1, 2, 3, 4, 5. Venga, quiero cargar mi móvil. Sabe que soy un cargador, no? No, no, no.
No puedo relajarme. ¿Esto puede provocar algo? ¿Tú sabes tu móvil va con eso también? Y eso por ahora, tú voy a... pon un cable también. Grab some target practice while you can, we're deploying soon. Röksögen nu, bara för det. I have not watched it. No, Kamal. I have not watched the movie Enemy at the Gates. I will watch it. And thank you very much for the kind words, bro. Thank you. Alltså seriöst, hur kan han ha... Två stycken är här utanför oss. Jag vet inte om de har vapen. Nej, det lät som det. En av dem har. De är inte samma lag. Jag blev skjuten. Där, där. På dig, på dig. Folk bakifrån också. Där, där, där. Va? Ja, en hoppar ner. Jag kommer hoppa. Jag springer. Vi kör honom. Han ska dö. Han ska dö. Han springer runt. Bakom mig, bakom mig, bakom mig. Han har crackat mig. Jag behöver plates. Jag med. Här någonstans. Kom, pushar han. Om vi alla pushar han tillsammans. Jag såg han hoppa över muren. Han springer iväg. Han är sämst, det är bäst. Jag är stor. Han vet det. Att jag är på väg till han. Han är här inne. Så han springer iväg. Öppnar den dörr. Han är i bussen. Ser han. Han är cracked. Han har inte skjuttat. Det är bäst. Vi går ner källaren. Nej, jag vill gå upp. Jag ska gå upp. Jag har ammo på mig, så du vet. Ja.
Den är över mig. Nära. Abba och jag går ner, alltså jag står jättedåligt. Men gå upp, gå upp, gå upp! Jag kan, vänta, jag vet inte hur man kommer upp. Jag ser han, han är här och spang. De är två, ja. Jag kommer glida upp. Micke, tänk! Guppa dig, Micke, guppa! Jag hissar dig, guppa då. Nej. Putta! Inte på mig. Det där. Okej. Ingen åker upp med hissen. De är kvar. Nej, de är fortfarande nere, ja. De sitter ihop, alltså. Jo, jag ska bara fixa plåtar och så kommer. De sitter ju fan och kramar varandra. Var är de? Botten var det egentligen på stället. Men vad fan? De är kupp på mig nu. Jag är inte med dig, jag håller på att leta plåt här. Inga skott. Zlatan in och han är svensk, alltså. De är svenskar. Ja, då får vi viska dem. Ska döda dem. Okej, absolut, absolut. Folk borta på hörnet här. De ska göra recon här någon. Det var droppar eller? Vänta, jag har en helikopter på mig. Det var en jävel där, Alice. Var? Här utanför. Han är här. Han är här. På mig. Vad gör de reconen? Inne på... Bakom den lastbilen, vita lastbilen. Här inne. Men. Fucking bot. Win here and you return to the front line. Ja, det är för sent. Hoppa på. Bye, come in. Take care, bro. Take care. I will, don't worry. I will. Ola, touch me flag. Det är folk på stadion, bara så du vet. De sköt nyss därifrån.
Jag kan ju passa på ghosten. Jo, Mila, lyssna. När du slidar tryck två gånger när du springer snabbt. När du är i autosprint tryck två gånger. De är där nere, du ser han blir skjuten på. Han skjuter i vilket, han är rann på, han skakar låg. Jobbig runda. Tjena Alex. Nej, det var inte Alex. Vad är det som Alex? Jag sitter där med mountad med stål. Really? Mobba. Det är det som är. Hade folk bara spelat lite så hade det varit bättre än vad jag och så där. Men när man sitter så och bara grisar, då kan man fan inte komma ut på hur mycket som helst i kören. Han har några kills, men saken är att de suger ändå. Ja, jag är med på en till, Chris. Jag måste. Det går inte att avsluta så här. Alltså. Alltså jag har fyra stycken RPG-skjur att välja mellan. Alltså är det någonting som har ballat ur eller? Den fjärde bäst. Ja men alltså seriöst, men är det något som har ballat ur eller? Nej, alltså den fjärde är bäst. Hur många spelar har du? Okej. En. Okej. Hur många jag har du? En. Är det bara RPG 7 och 4? Tre Sigma. En pila. Den tredje Sigma är bäst. Någon av er har ju det, säger jag. Nej, det har du inte. Okej, så. Och Dalle venga. ¿Sabes lo que tiene eso? Va a romper la cabeza mirando. Elige uno y ya está. Men Sigman är den, kan du skjuta på vad som helst med den eller? Det är ingen sån som lockar eller? Jo, Sigman lockar. Stellan lockar inte. Det är den snabbaste bazooka som finns i en grej. Kulan är framme på en sekund. Jättebra close med. Mm. Dock så är det en glint på den. När du siktar med den så blir det en glint som en sniper. Ja, okej. Jag kommer nog att byta ut den ganska fort som loadout. Jag måste ha sig. Warming out. Stand by for deployment to the war
Red gas is closing in. Stay to the safe zone. Con uno en la cesta. Hola. Nu behöver jag inte stressa. Skakligt regn i världen som kommer nu, alltså. Ja. Sist också, eller? Hur många har du tagit? En. Kör. Ali, vad gör du? Jag är på väg till er. Nå. Alltså, där ni är. Där du är, Chris. Va? Han är på övre... Ja, han... Alltså, han är... Vad fan? Har du inte träffat dig, eller? Manning, har du dödat dig för 3 år sedan? Om jag hade varit... Vad gör jag? Jaha, är ni... Ja, ni... Åh, jävlar, vad det regnar. Scheisse. Jag kommer inte lägga på taket, för jag kommer inte hitta dit. Jag bryr mig inte. Men följ efter mig då, din dumme jävel. Här, jag lägger den ut alltså. Ja, boll, hallå, de pushar ju. Nej, de pushar, jag ser dem ju. De är inne där vi var. Här på mina... Friendly recons online. De är inne alltså. Nu kommer vänster om. Daddy, vi kör dem. Åh, det här är bomb alltså. Det här shit. Han fuskar alltså, han fuskar alltså. Han måste fuska alltså. Så han kan inte ens igång träffa mig! Vilken sopa! En till hoppa in på oss, Ali. Gå ut. Mina grejer är safe, eller? Alf. Ja, de är safe. Det är ett smuts till här. Rakt ovanför mig. Kittad. Okay.
Han är i det hörnet av byggnaden. Repositioning. Där bror, ingen är här. Jag har sprungit runt hela hörnet. Ja, men han är uppe, uppe, inte nere. Lyssna på mig. Han är rakt över mig. Move. Jag zippar upp då. Gör så. Jag zippar upp Marek. Kom igen då. Jag är på utsidan. Någon sköt på mig. Han är där. Är det lugnt i botten? Ja, jag tror det. Våra bank var där. Repositioning. Jag har funderat på hoppat mot honom. Jag ser en han hoppar. Jag hoppar. Down på brandstation. Ute på brandstation. Här är det folk, bro. Här är det folk, ass. Här är det kaos på paus. Nej, här men tjena, gubben. Hallå. Det var vårt bounty, han klippte nu. Hallå eller? Vi har folk på brandstation också, nere vid tältet. Ali. Ja bror, brandstation. Här, jag har mycket folk här på mig. Killa, varför? Snyggt. Jag hör folk under mig, men... Kommer köpa blod här någonstans. Här nere. Heading this way. Men va, vilken tur du har. Det här laget har mer tur alltså. Jag har breakat den där inne. My god. Never mind. Jag har ingenting extra nu, plåtar eller någonting. Det är så kul. Perfekt. Fick mitt nya tangentbord precis. Från racen. Ja. Nice. Oh, mera que bien. Vale, vale. Någon som behöver ammo, Kajsar, eller? Vad sa du? Har du ammo? Nej, jag har gott ammo. De är här borta. Target right here. Två stycken, säger jag. Nej, jag kan inte göra någon mitta. Men sen har du ett lag till där. Alltså, jag har dödat folk här. Det är 1000 pers. På brandstationen är det fortfarande folk. Han köpte ut på brandstationen. Heading this way. Där, där. Marked a target. Fan. Det är två, en till där. Enemy. Down. Träff. Jag kör band. Jag är dead också. Hostile. Han går under bron, en till landar där. Moving. Vad sa du, under bron? Där nere. Moving. Shit, jag ramlar. Nej, jag har ju superläge på dem. Fan. Det är gravel här. Du har dödat en kille två gånger, vet du vad? Yuriko fighter. Han måste vara på det. Bra, han är med svärt och spanska till mig allihopa. Evert Kubbe, tjena grabbar. Tack like grus, tack också. Most of those. Där har vi två stycken. Enemy team is hunting you. Stay alert. Break. Måste ha ut under då. Han som är där borta, break. Det är två stycken där, det är inte bara en. Jag har alltid på mig. Nej, och jag som inte har. En dal. Han ska upp i snipar också. Alltså, folk kommer. Vi har folk här också, ja.
Två stycken. Alltså från höga byggnaden alltså. Alltså det är en på höga byggnaden. Han är så jävla jobbig med sin fucking stoner alltså. Där uppe, okej. Hostile. Han är down med sin fucking nice. Stoner. Han är ute med sin fucking stoner. Okay, så jag ska ner och köpa in Ali. Två stycken där jag dog också. Han är down. Men han är resten 100%. Calma Lini, por favor, calma. Para el niño. Es que se escucha, nena, joder. Un air ghost, Ali. Micke, hoppa ner mot lugn. Jag är där om 80. Jag hörde en låda breakas här inne. Han är kvar, han är där uppe. Där, Mark. Jag kan inte göra så mycket mer. Det är inga vapen. Ge mig ett vapen så fixar jag. Oh. Han är down. Fitt, du fucking campar low, Robin. Han har en kompis till lite längre bort. Micke, snabbare hit. Ali, gå på low, dig. Woho! Jag hade inga plåtar. Light pink. Alltså, jag blev skjuten från... Jag vet. Jag blev skjuten uppifrån, men han stoner igen. Det är samma snubbe med stoner. Men va? Dör är inte han? Jo, han var ett hål. Jag hade fan... Skjuten där. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Time to earn your freedom, soldier. Oh my god. Skoja. Hey boys, jag återkommer senare ikväll. Ska vi spela ikväll? Christ. Ja. Ja, då hörs vi sen då. Buss. Jävla. Hej. Micke, kan inte dina gundar gå ut och skita själva eller? Nej, jag behöver inte gå ut. Alltså, jag går ut i detta vädret. Skojar de här med eller fattar de vad det regnar? Alex. All right. Yeah. Okay, bueno. Kommer du, Alex? Ha? La misma, te clavo, nena. El mismo. El mismo, te clavo. Hey. Luego, rompe otra vez. ¿Hm? A los niños. O los dejo de... ¿Ah? No se puede vender. ¿A qué lo va...? Cállate ya. Me da igual, qué tontería dice, tía. O lo dejo de respuesta para el otro. Venderlo. Por favor. ¿Alguien puede darme esto? Snälla, älskling. Snälla, no hay de eso. Tiene que traer un trapo húmedo ya. Nena, por favor. No, esto no. Sí, que yo te lo lavo. Oye, destruirás tu teclado de nuevo. Nej, jag ska inte använda det. Inte för jag har fått mina wipes. Jag köper ju sådana prostipotidelonic wipes. Jaha. Eller vad de heter. De är 70% alkohol. Basera mig esto, por favor. Lleva till la bebida. Eso está roto. Oh. Denna gången hittade jag sist hittade 100 stycken för 20 euro. Såna wipes. Ja. Stora fina wipes.
Men den gången hittade jag 600 för 20 euro. Jävla. Det är ändå stor skillnad. Jag tänkte... Jävligt stor skillnad. Ja, så bara lika bra köpa den stora paketet. Klart. Tack älskling. Jag använder dem till tangentbordet, musen. Jag hoppas inte till... Nej. Frugan gjorde det en gång. Åh fy fan, det här kan inte vara skönt. Nej. Hon bara, men jag tror inte det var vanliga wipes. Jag bara... Mm. Vilket röst är det? Yeah, boy. Janne, tjena gubben. Kerstin, hej. Tack så mycket för like. Yeah, boy. Jag kommer nu köra på MM2:an fast helt olevlad 31. Den är inte helt olevlad men 31 bara. Tror jag har en till. Den är 35. Ja, du är på 35 också. Den smälter med någonting annat, men den hoppar också jävligt mycket. Den hoppar riktigt, du får använda dens egna optik alltså. Det är det bästa valet. Jag gillar inte den alls, jag kör med trean. Hoppar för mycket. Mm, jag vet. Om man skjuter för långt, men mellan oss det kan funka. Jag ska köra upp den och köra den som jag kör med AK nu. Sniper support med avsågat och litet sikte. Okej. Okay. Den smälter på det avståndet. Det smälter en duktighet. Sinnes vad det regnar alltså. Vad bor du? Vad heter det? Mlad? Heter det så? Micke. Ja, det var Micke. Jag tror det var... Okej, okay, ja. Mila. Micke. Detta är Alexander Pauli. Det är du och han. Som är ett av två på listan. Jag vill säga något, får du säga det till honom. Nej, det är Alex som heter. Den jävla. Ja, men det är han som är Alex. Det är han som är Alex. Det ska jag snacka med, din jävel. Jag ska inte säga vad det är en enda gång idag. Jag var tvungen. Jag köpte den nu, Roken, faktiskt. Vilken? Roken? Ja. Han är det ett fint blueprint att ha? Jag skulle ha en som andra vapen, faktiskt. Aha, du använder den då när jag gav det till? Ja, det är klart jag gjorde. Ja. Det är inte rekyl i dem. Ja, du måste ju fixa upp lasern till han. Och så ändra 63,0. Ja, det ser jag. Men jag köpte den Hawkeye eller vad den heter. Jag vet inte, det var någon ja. Som kör. Men det här är inte nu eftersom du startar game ganska på. Nej då, men jag tror jag kan droppa till dig. Med ett färdigläppet. Power Ghost om du så jag kan väl inte dit och gå om man lundar med detta väg. Får vi fan ha cyklop och snorka eller? Men jag har tagit bort det siktet som visar hur långt det är. Alltså det är bara onödigt. För du vet. Jag har typ hos 3,0 sikte på den. Mm. Det är inte original siktet på. Alltså du vet. Om det var det du fastnade för. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Nej, hundarna är inte så sugna på gröt. De tittar på mig precis som fan om du drar ut oss i detta värdet. Då kommer aldrig att jaga något till mig. Släppa regnkläder till dem. Du som är jägare, det borde jag ha sagt på att dina hundar. Ska jag regnka? Alltså skojar du? Jag har jakthundar. Det är ingen pekineser. Ja, men ändå för att slippa torka dem sen när du kommer in. Bara tassarna kanske. Det här måste jag göra ändå. Nej, vem gör det? De torkar sig själva. Nej. Över hela... Var bor du Alex? Stockholm eller? Nej, bor i Malmö. Malmö? Nej, precis. Sveriges skithåll. Alltid där. Ja, vi hade folk där, Kaj. Ja, det var en jävla. Next objective, okay. Nej, han har shotgun på sig. Nej! Nu var jag blev. Jag är safe. Kom inte. Nej, det är för sent. Varför springer du ifrån mig när jag jagar? Mm.
men jag fattar inte. Jag fattar verkligen inte det. Jag räddar dig. Och jag är den andra killen, du springer ifrån. Vi ska gå och jaga ner den sista killen, det är det vi ska göra. Då vet jag. Eva, tack så mycket. Fick vi ska även, by the way. Ja. Det är två stycken, en uppe på botten och back. En uppe på toppen på botten och okej. Fortfarande har du hoppat ner, vilket slut. Tack oss. Cash. Han har inte rätt så gött med lite plåtar nu faktiskt. Ska jag försöka ta mig till dig Alex innan? Vad är här? Men jag vet inte hur säker den är, dock. Ta bantit, ta bantit, ja, jag är redo. Jag har en låda i bussen och i huset framför dig. Han vill jag åt. Det är någon som skjuter mot oss. Perfekt. Levande. Jag har cashen, kom, ge mig alla pengar. Kom igen. Micke. Kommer. Var är du? Lägg upp pajen. Wow, någon som droppar in uppe. Skojar du? Han är uppe på taket. Ja. Ja, det är han. Nej, det är två stycken. Jag såg två stycken. Baltis hoppar också ner, ja. Håll dem grabbar, jag är på väg upp på deras gamla tak, okej? Okay? Jag ska snipa ner dem därifrån. Enemy UAV over here. Bara håll dem på taket. Ja. Det ser ut som att det stod en till där uppe. De är tre där uppe nu. De är tre, jag ser dem. På UAV. Jag är uppe om 10. Bra, en idag. Ja, Micke ner. Ja, jag har en här. Han är utanför. Jag hade inga skott kvar. Vad fan snipar du mig ifrån? Nakatomi, du skojar med. Wow. Jag hade precis dödat den andra. Vad skit. De var skit egentligen. Mm. Men du är mer skit när du inte har skott. That's it. Nu är det klart. Och så är det burst. Varför tittar jag aldrig vad jag får för vapen? Ah, jag känner igen det där. Jag känner igen det. Alltså, oh, yeah. Skit mig. Ja, det gjorde han. Eller hon. Varför du leder ligan ska du inte vara tuff, Alex. Bara så du vet. Vilken liga? Fanligan. Jaha. Kajsa, vänta lite nu. LMGS.
Varför får jag inte upp den då? Ja, den kan inte vara där. Jo, titta där. Uff. Jajamän, Benka. Så. Så, så. Mm, gott. Gott. I'm ready. Gott. Paletta, paletta. Men varför kan jag inte... Okej. Ibland bara undrar man varför alltså. Tjena, Atube, såg texten nu. Läget, allt bra med dig? Okej. Wow. Okej. Jävla game system. Det är helt sinnessjukt när de blir sånt alltså. Syndamnia. Åh, Amor! We're holding for deployment. Now's a good time to warm up. Ja, was ist ja? Ja. Ja. Amor. Vad ska du ringa? Nej, ej. Toma Leon, porfa. Apre 4. Creo que tu me pregunta por qué están sucia aquí. Vad ska du göra? Jag stänger dörren, tycker du kommer att ringa. Battle Royale. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Engla. Enemy dropping into the AI. Folk som ligger ner här. Fitta då. Fuck på den andra vägen. Armor's over here.
Shit. De är här inne. Heading this way. Jag la två extra plåt, där blir Östra. Vad sa... Kajsa, vad sa... Akinoa. Du fattar inte vad han sa innan när han sa tryck två gånger för sliden. Tyst, du har folk på mig. Nej, de är här inne. I'm moving. Ta Sashen, jag har redan. Vi måste köpa tillbaka Alex. Så kan vi ta avsluta. Var är närmaste skär? Den är en bit ifrån. Bara avsluta. Det är för långt ifrån. Bara nej, jag kommer inte avsluta. Du ska hoppa ner på den. Både Sashen och också. Avslut, nej! Nej. Nej. Det är för långt ifrån. Det spelar ingen roll. Okej, jag avslutar den då. Åh, ibland alltså. Jag sitter ju 8000 i en lådjävel. Ja. Jag har bort honom, Milla. Han hör redan särskilt. Jaha. Och därför jag inte vill att han ska. Ingen med? Yes, so. Då får man. Ska inte du få särskilt också? Moving. Vad jag som markerar så att det inte ska. Nej, det ska verkligen inte. Wow, precis bakom mig. Du skön här. Var är du? Jag är på väg till Bayern. Ja, man bygger jag ser dig nu, men du... Utanför min karta. Jäklar, du är där borta. Kolla i sidan. Speedy Gonzales. Det är som att han är så jävla snabb. Han hinner fan aldrig med här, alltså. Det är snarare de som jagar dig. Mila. Ja. Det verkar så för de har pappa QV på honom. Jag har ingen som jagar mig. Nej, de är kvar där. Oh, nej. Jag har en armorbok också, så den droppar jag direkt där. Gå ett på mig. Jag har folk på mig. Jag är tillbaka. Gå ett på mig, Malik. Ja. Behöver du plåta med Alec? Jag tar, jag har. Det var en under när jag kom igen. Köp gör, Mila. Jo. Ja, Balk, kom hit. Fan, är det hoppa den. Det är den där. Bit ifrån. Vi kan gå på en öka och hoppa ner på den. Folk utanför här. Eller är de uppe? Va? Är det så? Något stämmer. De är gossarna. Alla gissarna är borta. Gör de till 30 under eller? Eller vad heter det? Hostile.
Ska vi komma till dig, se? Det är kanske har hoppat ut. Han är här inne. Moving. Han är break, kom igen då grabbar. Men vilken äcklig tur han hade med kniven, kolla här. Han fick in kniven, kom. Fick du han? Men kom igen, ni är två mot en grabbar, what the fuck dude, really? Vadå, han är där nere? Han har gått ut, va? Ni har ju noll koll, jo. Han har gått ner. Han med masken, eller? Jo. Ja, då är han Erik, alltså. Jag klappar han med roken, för bra fan. Jobbat. Skojar du? Bra jobbat. Med roken? Han rokade jag då. Jag ronkar honom. Nej, nej. Nej, roken. Ge mig en baj. Ge mig en baj. Jag är godlögg. Jaha. Vi går bort till lådan, då. Den är helt sinnesrubbad ju. Det var värsta jag sett den. Man får igång den lite. Vad är jag i? Kan du ge en ping? Vad kan jag se? Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. You're up, soldier. Oh. Ja, jag fick han. Revanch. Stand by for redeployment. Milan, kommer här på vänstertiden. Kämpa. Bara sikta från, de är... Jag kommer alldeles strax, ska bara ta upp mina grejer. Vad fan var han? Ja, det var han som fick mig. Kämpade duktigt. Han skojar då. Han är på bästa sida om restaurangen är. Jag kan inte ta mig någonstans, guys. Gå ner dem jävlar. Kom igen, eller? Kom. Ta den jäveln, ta den jäveln. Ta en till på låda. Jag kan inte vara en kring på mitt. Varför köper jag inte? Fan, det är så jävla mycket pengar också. Sannolikhet så kommer de köpa in. Jag har ingen bajs. Nej, det har de inte. Det är mycket pengar på Mike Kaiser, så du vet i alla fall. Bra gjort. Din idiot. Uff, du har honom. Nej! Han står där! Försiktigt så han inte går ut på det. Fuck, jag inte finna inte rätt. Är det han som är murre? Jo! Hostile! Break. Åh, han... Target right here! Nej, han är död. Han är död. Han är uppe i kranen. Vad fan ska han? Det är ingen fogon där eller? Jag måste ha pengarna av honom. Han är på väg åt det. Vart är fordonet? Låt som är. Ja, han är på väg dit. Yep. Men fortsätt pinga på lastbilen, jag behöver den.
Nej. Fan. Fan, då måste vi gå bra på det här långt. Vänster. Jag tog ett bounty, jag kunde inte att det supply var sprunget. Jesus, vad det händer grejer när man dödar ett gäng. Jo. Det är hur mycket grejer som helst alltså. Mm. Wow. Så jag borde stanna. Den måste jag. Vi ska känna om något. Okay. Pappa. Okej. Okay. Yo lo puedo. Sí. Solo déjalo. Check your gear and weapons. Plane to make it ready for deployment. Bajs też. Problemet sista gången, varje gång jag spelar så ska jag alltid störa mig så mycket som jag bara kan. Ja, jag hoppar för då för den.
vad jag gör bort lite senare. Micke, hur ser du ut för dig sen ikväll? Amalie slutar 7, jag lovar att fixa lite käk. Hon kommer hem sen vid 8-tiden, så då blir det väl sådär. Men jag kan droppa in sen efter hon går och lägger sig, men då vet du vad som gäller. Ja, det blir fint. Ja, yeah. En av dem är break. Taket. En till break. Är han nere eller vad är han? Vända in den på mig. Spela mål, spela. Jag är med dig, press. Han är på tak. Tak, toppar. Han är down. Han är på flut. Flut med hotell. Det var bra. Skit för dem. Vi måste ha load. Vart på ryggen. Ja, det måste vara samma. Nej, det är det. Kolla på min ping och kolla på banden. Det är två olika. Herregud. De har redan fått in loadout på högsidan, lät det som. Då borde vi lägga på ett golv med loot. Det är loadout. Är det glas här? Jag kommer köpa loader på den här kartongen och droppa den där. Ska vi suga henne liksom? Vad ska vi göra? Nej, jag är ute efter honom. Ja, men då kommer jag efter. Kom och ta era loadouts istället för går. Folk köper loadouts överallt. Han är uppe på topp, ja. Jag har 10 500 på mig. Vad är det? Skämtar du eller? Det var en annan. Det är en annan som fick mig. Okej. Hey, lyssna ni, hör ni vad jag säger? Yes. Jag var på väg men så blev tagen. Fight to earn freedom. You can always have a go. Jag följer faktiskt med Alex på den. Teammate got their ass kicked. There are RTB in this guy. Fight
Jävligt. Get yourself sorted, you're up next. Han på höger sida. Höger sida, höger sida. There are TV in this one. All up to you. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Time to earn your freedom, soldier. Even a wee bit better. Vilken stan kommer vara avslutad? Man kan inte använda det på den. Kanske som inte ska vara där förvisso. Där har man kretsat, men tar vi nog inte. Polisstationen nu. Jag är på polisstationen precis, där är det en helikopter som jag ska vara. Jag hoppar ju i viset på stuckna håret alltså. Var är vårt här tolle, Saki? Det är super eller... Jag har bil under mig. Har det 1300? Det är olutat i burger. Cosa somos.
jag såg han. Never mind. Jag är på första plats. Head to the safe zone. Folk slåss vid vänster. Enemy UAV overhead. Där upp. Tammo. Bak med. Jag fick assist. You fucking camp, då. Hur häftig kan man vara? Det är en nere på vägen, en på taket. En nere på vägen, två på taket. Är någon av er som har någon cash eller? Jag hade lite grann. Glöm det. Men, han står uppe till vänster kon och kollar ner på dig. Nu kommer han där, vänster, bak dig. Glöm det. Vi tar. Oh. Men hur vet han att jag är där, Alex? Det kan inte ha varit dem, för det måste ha varit dem som... Det är ett nytt lag. Det är ett nytt lag. Ja, det är ett svett lag på väg in. Det var nog dem från bilen, Alex. Ja. Du disabled mig. De har ju suttit poppat bjudvis 14 år. Och han säger inte... Jag vet inte om att de står där ute. Jag vet inte om helikoptern. Jag tror ibland bara stod ibland. Ja, tack så fan för rolig grabbar. Ja, sen vi hörs ändå. Ja. Thanks for watching, yo! Jag ska gå och ta en siesta. Du är tillbaka senare kväll. Ha det bäst alla. Hej.